bortom horisonten syns en fyr till en hamnstad fylld av äventyr. Här görs alltid goda vänners lag, nya saker varje dag. Men rätt som det är så får någon besvär. Stadens hjältar, stadens hjältar, stadens hjältar är på väg. Bella släcker varje brand för gott. Kalle sladdar runt och löser brott. Olyckskorpen bråkar ut för något, men allting slutar alltid gott. För när de rycker ut får vi lyckliga slut. Stadens hjältar, stadens hjältar, stadens hjältar är på väg. Stadens hjältar. Spökbilen. God morgon. Hjälp! Ragge, det var inte ett dugg roligt. Jo, jag tycker att det var väldigt roligt. Du är hopplös. Tänk om jag skulle hålla på och skrämma dig så där. Då hade du säkert inte skrattat. Jag är för tuff för att bli skrämd. Men du, jag skojar ju bara. Julan! Bra jobbat idag, grävan. Men nu är det dags att åka hem. Åk du. Jag måste ställa fram lite avspärrningar här först. Så att ingen råkar köra ner i gropen. Gör så. Vi syns imorgon. Hej då. Hej, hej. Okej, då ska vi se. Jo, jag hörde det skulle bli dimma och fullmåne ikväll. Vi kanske kunde träffas några stycken och berätta lite spökhistorier för varann. Man får passa på när det är sånt kusligt väder. Wow! Alltså, det är ju en superbra idé. Jag älskar spökhistorier. Jag kan flera stycken. Bra, jag tänkte bjuda Olyckskorpen och låta lastbil. Bjud med någon du också. Jag vet vem som skulle behöva skrämmas upp lite. Ragge! Han som alltid ska spela så himla tuff. Vi ses senare då. Hej då! Så där ja, Benny. Nu har jag bara den här mjölsäcken kvar. Sen är alla säckar på plats. Tack så mycket. Det var verkligen bussigt av dig att hjälpa mig. Nu har jag så mycket mjöl att jag kan baka i veckor. Kom hit imorgon så kan du få en bulle. Åh, gärna. När jag har lyft bort den här säcken ska jag till Berra och lyssna på spökhistorier. Vill du följa med? Spökhistorier? Det var det dummaste jag någonsin har hört. Det finns inga spöken. Aldrig i livet att jag gör något så fånigt. Jag måste upp tidigt och sätta degen på jäsning. Och om jag inte får en lugn kväll så sover jag så oroligt. Nu kryper Rika Rosen på mig. Spökhistorier. Du slipper. Godnatt då, Benny. Ja, godnatt. Hallå, här kommer vi. Hej, hej på er. Är alla här? Halloj. Nu har alla kommit. Då kan vi börja. Kom närmare allihopa så att ni hör ordentligt. Nu ska ni höra berättelsen om den blodtörstige baronen. Det var en gång en liten stad i skräck. Och än idag kan man höra den vita baronens spöke när han morrande drar runt med sina kedjor på stadens gator och letar efter nya offer under mörka dimmiga nätter. Precis som den här inga. Hur är det, Ragge? Du är väl inte rädd, eller? inte blev väl jag rädd för några spökhistorier, eller? Det är inget att skämmas för. Jag vet att jag är bra på att berätta spökhistorier. Och farfar var så bra att berätta spökhistorier på sin tid. Han blev så rädd han skakade lacken av sig. Det är sant. Rop och stubb. Total omlackering blev det. Va? Du kan vara lugn, Ragge. Lacken sitter kvar. Ja, det visste jag väl. Tack för ikväll allihopa. Men nu är det sovdags.
Tack själv, Bärra. God natt. God natt. Bullarna! Jag får inte bränna dem! Oj, vad trött jag är! Nu ska det bli skönt att krypa ner i sängen. Va? Vad sjutton var det där? Var det ett spöke? Kraj! Na, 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 ni. Ingen baron så långt ögat kan se. Na, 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 ni. Larmcentralen. Ja. Mhm. Oj. Okej. Okay. Klart slut. Hör upp. Olyckskorpen har sett ett spöke åka omkring i stan. Ett spöke? Ingen är väl rädd för spöken? Ja, jag säger då det. Oj. Nej, du blir aldrig rädd, va, Palle? Ja, det låter underligt. Men korpen lät väldigt säker. Jo, visst. Men ett spöke. Larmcentralen? Ja. Va? Oj då. Okej. Okay. Klart slut. Hör upp. Nu har visst Lotta lastbil också sett ett spöke. Det är nog bäst att ni två ger er iväg med en gång och tar reda på vad det är för något som ställer till med oroligheterna. Du har rätt, Larm, Lisa. Man måste förstås kunna känna sig trygg i stan. Redo för spökjakt? Ja, dags för utryckning! Hallå där, olyckskorpen. Hur var det här då? Jag såg ett spöke. Ett riktigt spöke. Det åkte åt det hållet. Hur kan du veta att det var ett spöke du såg? Jag har aldrig sett något liknande. Det var vitt och dimmigt och rörde sig så underligt. Okej, vi ska undersöka det. Du kan gå och sova nu, korpen. Åh, tack så mycket. Lycka till. Titta här. Vad kan det här vara? Ja, inte är det snö i alla fall. Det ser ut som någon slags pulver. Spökpulver kanske? Inte direkt, men jag tror vi ska följa spåren och se vart de leder oss. Du har rätt, vi kör vidare. Blev du skraj? Nej, varför skulle jag bli det? Spöken finns ju inte. Det vet jag väl, men du är ju tjej, så du kanske blir rädd ändå. Men du blev ju räddast av alla. Och du är ju inte ens tjej. Tjejer blir väl inte mer rädda bara för att de är tjejer heller. Nej, nej, förlåt då. Titta! Hjälp! Vadå? Ah, ett spöke! Här syns en massa spår. Det verkar som om vårt spöke har varit här med. Hjälp! Vad var det? Det lät som om någon var i nöd. Kom! Hallå där. Hur var det här då? Vi såg ett spöke. Ni också? Hur såg det ut då? Usch, det var jätteläskigt. Precis som det som Barra berättade för oss om tidigare. Vitt med kedjor. Och jag tyckte nog att det morrade också. Okej. Okay. Åt vilket håll åkte spöket då? Däråt, in mot stan. Då tar vi nog fast det här spöket snart. Ja, det är nog inte långt borta nu. Ni behöver inte oroa er. Åk hem och sov ni. Mm-hmm.
Va? Hjälp! Baronen! Den vita baronen! Nu är han här för att hämnas! Hjälp! Vilken baron? Var är jag? Vad gör du? Himmel och pannkaka! Jag tror jag kissar på mig! Är det du, bagar Benny? Bara... Hallå där! Vad är det som står på här? Jag vet inte riktigt. Jag tror Benny är här för att spela mig ett spratt. Ett spratt? Så oförskämt! Jag spelar aldrig på dumma spratt. Bara här försöker skrämma livet ur mig. Vad är det här för trassel? Vad är hela friden gör jag här? Ja, nu förstår jag hur allt hänger ihop i alla fall. Ja, Benny, det verkar som du har skrämt slag på hela stan. Skulle jag? Så utomordentligt fånigt. Jag vet inte ens vad jag gör här. Bara måste ha rövat bort mig. Jag tror att du har gått i sömnen, Benny. Vi har spårat dig en lång stund nu. Du är visst full av mjöl också, så du ser ganska spöklik ut. Gör jag? Ja, se, där är du ju, Benny. Jag som inte har gått i sömnen sedan barnsjul. Förlåt. Ingen fara, Benny. Nu vet vi i alla fall vad det var som skrämde alla. Ja. Och vi hade ju skrämt upp oss med spökhistorier hela kvällen. Ja, det kan ju verkligen få fantasin att skena. Bra att vi kunde reda ut det här. Men nu är det bäst att vi åker tillbaka till stationen. Ja, jag måste till bageriet och sätta dagens deg på jäsning. Hej då! Hej! Hur gick det? Hittar ni något spöke? Ja, det gjorde vi. Men det var bara baga Benny som gick i sömnen. Tydligen så hade de berättat spökhistorier hos Berra ikväll, så alla var redan uppskrämda. Ja, han är ruskig på spökhistorier, den där Berra. Skönt i alla fall att det är som det ska igen. Nu kan alla i staden sova tryggt. Mina hjältar. Stadens hjältar. Spökenas hjältar! Boo! Nu ska jag bli gott med lite frukost innan... Gropen. Nej, men jag satte ju upp avspärrningar här, eller? Jo, men visst. Så ni betror att jag blev jätterädd när jag slog upp ögonen. Bö! Här kommer bagarbaronen. Stadens hjältar-appen. En säker och underhållande minibio för de mindre barnen. Titta på film. Lugna barnfilmer som alltid finns tillgängliga. Spela spel, lek och ha kul. Var kreativ, måla och pyssla. Mer än 6 timmar av underhållande filmer. 9 spännande spel. Samla pokaler för att låsa upp den hemliga överraskningen. Stadens hjältar-appen är både trygg och bra underhållning till barnens surfplatta.